Ja, hur som helst. Välkommen hit. Vi ska tala om dieter. Många söker liksom någon quick fix inför sommaren kanske. Man vill ha åtminstone några dagar där man trivs i sin bikini. Själv har jag börjat med baddräkt på heltid faktiskt. Jag struntar i bikinin. Vad är det som gäller och vad är det som inte gäller om man vill hålla vikten långsiktigt? Ja, alltså jag menar, alla har ju sina teorier här. Det finns väldigt mycket starka känslor kring olika dieter och många har liksom sina favoritdieter och säger att det här funkar bäst och det andra är liksom bara skit. Men därför är det viktigt att titta på den vetenskapliga forskningen kring de här olika typerna av dieter. Och det är lite svårt att studera sånt här, men det man har gjort är att man har tittat på såna här olika studier där då slumpen har fått avgöra vem som tilldelas en viss diet. Och så har man jämfört olika typer av dieter. Och det man framförallt har jämfört är ju just de här, de här fettsnåla dieterna som man länge rekommenderade. För förr så trodde man ju att vill man gå ner i vikt så ska man ju dra ner på fettet. Medan nu har vi ju många gått över mer till att liksom måla upp kolhydraterna som boven i dramat. Ja, man ska ta bort sockret helt enkelt. Exakt. Men också liksom andra typer av kolhydrater. Kanske att man är lite drastisk där också. Men när man har jämfört såna här dieter så har man kommit fram till då att både lågfettdieter och dieter med lite kolhydrater verkar fungera. På kort sikt verkar de här med lite kolhydrater vara särskilt effektiva. Men det som är stora problemet är ju att på något sätt få en varaktig då, viktnedgång. Alltså att hitta en diet som man kan hålla fast vid. Och det är egentligen det som verkar vara avgörande. Men på kort sikt skulle man väl lite radikalt kunna sammanfatta det med att ät mindre kalorier, gör av med mer och du går ner i vikt. Ja, och framförallt så tror jag ju att man ska undvika en viss typ av eller livsmedel som helt enkelt inte är bra för oss. Att man kan komma ganska långt med att skippa kanske läsken och socker och sådana saker, chips också. Men det är ganska svårt faktiskt, för vi lever i ett samhälle där vi hela tiden uppmuntras till att konsumera den här typen av mat. Vad tänker du på då? Ja, men till exempel, man kan inte gå in i en vanlig matbutik utan att stöta på sådana här drivor med godis. Och vi människor är ju också, evolutionen har främjat oss till att gilla mat som är väldigt energirik. Och just den här maten är ju också framställd för att tilltala den delen av oss. Glass måste ju vara ultimata. Det är både liksom fett och socker. Ja, ja men precis. Glass, men där finns det i alla fall lite kanske mer näring än vad det finns i godis. Och läsk till exempel. Läsk är ju nästan det dummaste kanske man kan få i sig. För det ger ju liksom inte ens någon mättnadskänsla. Men vi tittar också på såna här tv-program om bantning, till exempel Biggest Loser som ju faktiskt går på vår grannkanal här. Kan de hålla vikten? Alltså det finns faktiskt en jättespännande forskningsstudie där man studerade just deltagare i Biggest Loser. Och man följde upp de här personerna på 6 års sikt. Och det är i och för sig en väldigt liten studie. Det var bara 14 personer med i den här studien och det fanns ingen kontrollgrupp heller. Men det man kunde se då att under programmet gick de här deltagarna ner i snitt 60 kilo. Men när man tittade sen 6 år senare, då hade de gått upp 40 kilo. Efter då den här lägsta vikten. Och det som också var intressant som man såg, det var ju då att deras energiförbrukning vid vila hade gått ner dramatiskt jämfört med innan de alltså själva metabolismen hade saktat av helt enkelt. Precis. Så och vad var det en effekt av, vet man det? Nej, men alltså man tror ju att kroppen ställer in sig. Alltså som sagt, det var en väldigt liten studie, men det finns andra studier också där man har testat hur kroppen reagerar när man får då svält eller om man är på den här typen av väldigt radikal typ av bantningskur. Och det som det verkar då hända är att det påverkar förbränningen. Så efter att den här dieten är över så blir det väldigt, väldigt svårt att hålla vikten. Man måste äta väldigt lite för att inte gå upp i vikt. Exakt. Det är svårt att säga om det här gäller andra typer av dieter också. För det här var ju liksom det är ju väldigt extrema former som man går ner i man kan säga att om man ska gå ner i vikt så ska man inte bara svälta sig själv helt enkelt. För nej, exakt. Och just det här att försöka få en quick fix är ju inte så bra. Och jag tror att man kan komma ganska långt med att faktiskt då, om man dricker mycket läsk, ta bort läsken. Eller alltså att hitta någonting som man kan hålla under längre perioder. Som någonting som kanske inte avviker så jättemycket från vad man normalt äter. Ja, men de här bra livsmedlen, alltså nötter till exempel innehåller ju ganska mycket. Även om det är väldigt nyttigt så är det ju mycket kalorier också. Mm.
Men det innehåller just, för det var ju sånt som man kanske förut rekommenderade att man skulle dra ner på, men just studier som har tittat på den typen av dieter då man äter mycket nötter har visat att det också kan vara ett sätt. Men som sagt, man kanske inte kan äta hur mycket som helst, utan det handlar ju också om en sorts begränsning. Så om man ska sammanfatta det här så är det gamla vanliga tråkiga, ja, men det är långsiktiga livsstilsförändringar. Ja, precis, och det spelar inte så himla stor roll om du drar ner på kolhydraterna eller fettet, utan det handlar om att hitta någonting som du kan följa under längre tid. Ja. Äta näringstäta saker istället för sånt som är bara tomt då, eller? Ja, men precis. Och undvika just den här läsken och godiset och chipsen. Det som vi alltid har fått lära oss att vi ska undvika. Ja, det är ju hårt med sanningen ibland också. Ja, tack så hemskt mycket, Emma Frans. Tack. Det handlade alltså om dieter.